Informationen läckte i gryningen. En fantastisk spelare har redan fått ett förslag om att komma till Malmö FF. Kolla in allt i den här videon. Malmö FF fortsätter att jobba på att värva ännu en fantastisk spelare för att ytterligare stärka truppen och ser redo att sälja Mustafa Zeidan i sommar, enligt Sportbladet. Pontus Jansson har upprepade gånger uttryckt att han försöker övertyga 29-årige Saman Godos att följa honom till Malmö FF den här säsongen. MFF-profilen är nära vän med den iranske landslagsmannen då de spelat ihop i Brentford. Godos är nu tillgänglig som Bosman. Sportbladet skriver att MFF ännu inte gett upp hoppet om Godos då man vill få in ytterligare en offensiv spelare i sommar. MFF jagar också norske mittfältaren Lasse Berg -Jonsen, som tillhör danska Randers FC. Förhandlingar pågår om 23-åringen. Sportbladet skriver slutligen att det är mycket troligt att MFF säljer mittfältaren Mustafa Seidan 25, i sommar. Danska klubben Odense har tidigare flörtat med Seidan. Enligt tidningen finns det konkret intresse från utlandet. Seidan har inte fått regelbunden speltid sedan Henrik Rydström tog över som huvudtränare. Och du, Fan, tror du att samman godos skulle vara ett bra tillskott till laget? Kommentera din åsikt nedan. Gillade du den här nyheten? Lämna en gilla på videon för att hjälpas att nå fler och fler fans här, det bidrar mycket till vårt arbete. Tack, tills nästa video!